Hallå, välkommen tillbaka igen. Jag kände mig tvungen att spela in ett avsnitt till här. Jag skulle egentligen avsluta, men jag fick ett någorlunda AFK Able Task på RuneScape Taskman igen. Så att, ja, vi kör vidare här. I came to school again today. Jag är ganska hooked här nu. Morning everyone. Morning everyone. My classmates replied cheerfully to my greeting. Hey, can't you do something about your hair? Va? Every single morning I come in and you spoil my good mood. Vad fan är det här? Var kom det här ifrån? Jag blev arg, han var helt plötsligt. Really? Well, I didn't. Jeez. I returned to my seat. I haven't called Miki-chan in quite a while, so I guess I'll do it now. Hon är nog den mest skummaste personen. Egentligen, både hon och Kanon. Vi får typ inte veta någonting om dem. Jag vet inte när man ska... Jag är bara liksom locked out. Jag vet inte. Riktigt. Who the hell knows? Looks like Sheritorison is not here yet. Apparently not. She's absent all the time. Might be related to the stock crash. Men just det, vad fan, de skulle ju börja... Polisen skulle börja investigate den här skolan. Varför skulle de göra det? Är det någonting om att det liksom är så här, ja, det här kan vara kriminella som har hand om det här företaget liksom. Det skulle jag kunna köpa. Men de har inte riktigt gått in på detalj, tror jag inte. Om det inte är underförstått att det är det som är grejen. Might be related to the stock crash. Usami nodded in agreement. Tsubaki was already at her seat before we even realized she came in. You don't see that every day. Tsubaki always jumps in and greets everyone energetically. Tsubaki? She panicked when addressed. Huh? Is something wrong? Det var inte igår, eller? So the kidnapper still has the hostage. It will be a hassle if the police have to get involved. Huh? Tsubaki sank her teeth into her lips. Oh shit. Det här. Att musiken tystnar också. She asked apprehensively. Sam and I both frowned at seeing Tsubaki like this. Usami replied, unshaken. Tsubaki couldn't answer Usami's question and looked away. She was acting a bit strange. I couldn't help but think something about Tsubaki was different today. This might be the first time I've ever seen Tsubaki suspect someone.
Sami turned her face away after confessing, as if she was hurt deeply. ごめん、変なこと聞いて。いや、はるちゃんは良かれと思って犯人を捕まえようとしてくれたんだよね。何の役にも立たなかったが。Sorry, Eva. Things keep getting stranger and stranger. Normally, Tsubaki would have been comforting Usama right now. もう一ついいかな。何でもいいぞ。はるちゃんはお金を渡したらひろあきは帰ってこないって言ったよね。うん、何度も言うが犯人は身代金に関係なく人質を返すつもりはないんじゃないかと思っていた。In fact, Hiroaki-kun was still trapped somewhere. 本当にそうなのかな。犯人は警察を恐れてたんだよ。そのようだな。ヒロアキがもし本当に帰ってこないんなら私たち今度こそ警察に連絡するよ。犯人もそれを予想しているはずだからきっとヒロアキは返すつもりだったんじゃないかな。Tsubaki was right. If the kidnapper really fears law enforcement, then he must free the hostage. He would be in deep trouble if he killed the hostage. 私は犯人ではないからわからないが、警察を恐れているからこそ人質は返さないつもりだったんじゃないか。犯人はこう予測していた。椿の一家は人質が帰ってきたら次は身代金を返してもらおうと思い警察に通報するかもしれない。This theory was pretty feasible. Vänta, va? Vad exakt sa de? I'm not a kidnapper, so I don't know what he's thinking, but the fact that he fears the police means that he's unlikely to let him go. This is what the kidnapper thinks. If the hostage returned, Tsubaki's family will call the police to get the ransom back. Alltså, ja, och det är väl liksom det som gör kidnappning ganska komplicerat fall. Det är liksom ett ganska komplicerat fall så sätt att det är väldigt... Jag vet inte, oftast så får man inte tillbaks den kidnappade personen. Beroende på liksom, vad ska man säga, är det en mer seriös och mer seriöst liksom genomförd kidnappning så får man oftast inte tillbaks personen. För det är liksom, varför skulle de bry sig om det? Jo, man har någon slags human känsla kvar, men jag vet inte. Å andra sidan så är väl liksom kidnappning är väl ändå alltså om du liksom vill begå ett brott och du vill tjäna lite pengar så tror jag nog ändå att kidnappning är ett hyfsat humant sätt att göra det på. Alltså du kan kidnappa någon, ta hand om den personen liksom jättebra. Kräva ut pengar, få pengar, sen lämna tillbaka den. Jag menar, rent så sätt så är det ganska humant. Sen att du lämnar dem med trauma och sådär, det är ju liksom... Det får man ju leva med. Jag ska inte ta det jag säger jätteseriöst heller, men... Det är bara... Bara tänker att det är lite kul att jämföra med andra brott. Jämför man med andra brott så är det nog ganska humant. Det finns bra mycket värre brott man kan göra om man säger så. If the hostage was freed, there would be nothing for Tsubaki to worry about. We're calling the police. The ransom came at the expense of the land they'd been protecting up until now. Tsubaki's dad wouldn't want to let go of it, so it's possible that the kidnapper has already factored this into his plans. 何せよ、私がそう思うというだけであって、事実はわからないな。そっか。
Tsubaki emitted a long sigh afterward. ごめんね、はるちゃん。 She cried with all her voice. 問い詰めるような真似してごめんね。 It was as if a demon within her had vanished. What's gotten into you? なんでもないの。疲れてるみたいだな。 Tsubaki recovered her cheerful smile. 何かあったのか。今日は朝からはるちゃんに迷惑かけてしまいました。まる。いや、丸じゃないっしょ。 After that, a regular day began. おいおい、京介聞いてくれよ。俺この年になるまで知らなかったぜ。Everyone gathered on the rooftop during lunch break, as always. ペッティングっていやらしい言葉だったんだな。Okej. Men jag undrar liksom någonstans om hon kanske inte är lika orolig längre för att hon någonstans börjar... Det känns ju som att hon börjar bygga upp någon jävla Stockholm-syndrom till den här personen. Hon börjar ju nästan liksom... Eller kanske inte, men samtidigt... Jag vet inte, hon verkar ju definitivt börja prata med honom på ett mer oförsiktigt sätt, så sätt. Så det känns ju ändå som att hon öppnas upp till honom på något sätt. Jag är väldigt nyfiken på hur det här slutar. Alltså främst ur det perspektivet att man vet att det här ändå är... Någonstans så ska det ändå klämmas in liksom en romans i hela det här. Det är där jag är väldigt nyfiken på hur de kommer göra. Det är ju främst det liksom. Man skulle kunna göra ett jättesorgligt slut liksom. Så var det. Men de ska lyckas klämma in någon slags romantiskt i det här också. Och det skulle... Alltså, det känns som att det eventuellt kommer vara extremt fucked up liksom. Typ att Kioski kommer till henne liksom så här, i hennes svagaste stund och bara oh, I'm here for you. Men det är liksom, han är ju inte intresserad av henne. Så det är väldigt så här... Jag vet inte, det är väldigt intressant att se hur de gör det, återigen. And here I was thinking you might say something interesting. ビビったぜ。三軒茶屋あたりの家族が土手で犬を散歩させるおしゃれな言葉かと思ってたぜ。 No, I'm gonna go pet. Me and my friends are gonna go petting down at the banks. Good for you. Tsubaki arrived at the rooftop as we continued our meaningless conversation. あ、椿ちゃん、大丈夫？何が？ほらガキ。じゃなくて。 Wow, Jesus. 弟さん。 Tsubaki paled. 大丈夫だよ。きっと生きてるって。 Men så han vet om det och hon vet om att han vet om det, så då måste han ju ha vetat om det från början, tror jag. Det är bara jag som har glömt det, tror jag. H didn't even understand the reason behind the heart-stopping atmosphere. ありがとう。H 君にも迷惑かけたね。H, worry? いいよいいよ。僕はいいんだよ僕は。 He had a triumphant look on his face. His denseness is almost endearing in a way. Ah, Tsubaki? Huh? Can I come to your house to hang out tonight? Tsubaki's eyes shot open and she froze for a second. 夜って何時くらい？ I won't stay late. ならいいよ。 Okay. Are you busy? ないよ。 Wow. でもどうして？ Lite okänsligt att fråga henne. Hennes bror är liksom kidnappad. Är du upptagen? Nej, jag har inget särskilt för mig. Du vet det vanliga liksom. What? Är du upptagen? Det kan vara det dummaste de har sagt i hela det här. Seems like my visit isn't welcomed. Hon kanske är lite upptagen ändå. Jag vet inte. There's something I need to discuss with your father. Alltså, herregud. About returning the loan. And also, I'm worried about you. H spat. 心配しないでいいよ。私は元気だから。 If you say so. 浅井くんはやっぱり優しいな。 She smiled. A weak smile, bathed in darkness. 自分もいいっすか？はるちゃんも？
Usami showed up out of thin air and asked for Tsubaki's permission. Why do you have to come? いえ、何か役に立てる場面があるかもしれませんので。 Quit speaking Martian. こう見えて炊事洗濯掃除は得意でして。 Ja, hon jobbar ju typ med det så you're full of it. Eller ja, it's quite obvious that you fail at life. Va? ゲイとかもできますし。 I call bullshit. Vad fan har hänt med honom helt plötsligt? どんなことできるの？ Han är helt respektlös här uppe. Han blir en helt annan person här uppe. Ja, det är inte första gången han blir en helt annan person i och för sig, men... She blushed and looked down. まあ、バイオリンを少々。 Ja, det är ju hela namnet på visual novelen. The Devil on G-string. Det är en ganska unfortunate titel, men det handlar om musik. そういえば転入してきた時言ってたね。 Jag väntar fortfarande på en CG där hon står med en gitarr, eller på att säga, med en fiol. Eller en violin, eller vad hon nu spelar. I thought it was a joke. Faktiskt, jag är lite nyfiken bara. Google översätt. Vad heter fiol på engelska? Violin. Okej, vad heter violin på engelska? Violin. Okej, whatever. Det är två helt olika grejer. Det är två olika grejer, men... Eller? Är det det? Nu blir jag osäker. Det verkar ändå som att det finns skillnad. Ja, det ska finnas en skillnad. Va? Jag vet inte. Det tror jag nog att det gör. Men ja, inte första gången Google haft fel. Det var någon länk som sa att det var skillnad. Det var någon länk som sa att det var samma sak. Så liksom, jag tror att det är skillnad på dem. Anyway, jag tror det är olika storlekar på dem. Tsubaki doesn't need you to perform for her right now. It's probably only a bluff anyway. Så varför är han så negativ idag för? Helt otroligt. Even so, I do need to get some information on Usami. I need to find out her relation to Maou, men du har ju gett upp på det. I had wanted to delay this, but you have so much free time, Usami. I said this in a playful tone. Then what do you do at night? I can imagine. Oh my god, vad använder du för shampoo? Berätta allt. Cut it out then. Cut it then. Okej. Okej, hon ska säkert träffa honom igen. Maou, låter det som. Det är väl därför hon är lite såhär... Her face froze as if something nagged her in the back of her mind. Helt rimlig fråga ändå, med tanke på att de dessutom säkert har skola imorgon. Oh, you really had plans. Ja, exakt. Jag ska kanske gå och sova, jag vet inte. Vi ska till skolan. Okej, det var en bra lögn, eller inte? Jag vet inte. Games. Why so late? Can't you play them at any time? Kan hon bara få vara i fred? Hon kanske inte vill vara med er. Liksom... Hon kanske har planer. Låt henne vara. Fan vad det är elaka mot henne. Usami and I exchanged glances. She must be thinking the same thing as me. Tsubaki's hiding something. Absolut att det låter som att hon faktiskt gömmer någonting, men... Det... Jag tycker fortfarande är synd om henne. Känns som att... Jag vet inte, men jag tycker synd om henne. Something that can't be discussed with us. I gazed down at the streets from the rooftop. Amidst the usual scenery, one can see the true winter slowly seeping in. The true winter, okej. Okay. Var det inte lite vinteraktig atmosfär tidigare? Här har jag faktiskt sparat på vissa val. Det var någonting nytt. Var det inte lite så här vinteraktig atmosfär på någon av de här tidigare?
Alltså de går ju runt i varma kläder. Men jag tänkte specifikt på den här. Ja. Det var den jag tänkte på. Här ser det ut att vara väldigt vinter. Så vi har ändå fått ganska många CGs här. Jag vet inte om alla de här är Haru. Eller någon av de här är kanon liksom. Annars så börjar väl Tsubaki här kanske. Och upp dit. Vem vet? Vem vet? Vi hoppar rätt in igen. After school, Tsubaki and I walked side by side down Central Boulevard. Did something happen yesterday? I was going to make use of our time alone. You can talk to me about it, you know. You know that, right? 何よ Don't play dumb. He went for Usami's throat first thing this morning. She quickly grew uncomfortable. そうだったっけ Pretending to be absent-minded like that doesn't suit you, Tsubaki. I smirked and stared at her. Don't tell me you called the police. I said it like it was nothing. 違うよ Really? まだヒロアキも返してもらってないしね Nej, men samtidigt så verkar du typ inte bry dig längre. På sätt och vis. Jag vet inte. Then, what is it? Tsubaki averted her gaze, trying to escape my question. ごめんなんでもないよそれより浅井くん She changed the subject, as something came to her mind. はるちゃんのこと知ってる Jag måste nog nästan lägga mig ner, det blir jobbigt att sitta upp. Jag har suttit här i typ 1,5 timme. Eller något i den stilen. Jag ska lägga mig ner och läsa det här ett tag i alla fall. Know anything? What do you mean? はるちゃんと犯人について Why would Tsubaki be interested in the relation between Usami and Maou all of a sudden? Ja... alltså kan han inte koppla ihop att liksom det första hon gör det är att fråga, eller det är att hoppa på Usami liksom så varför gör du det här? Han borde ju koppla ihop det med att hon kanske frågar om deras relation. No, nothing at all. All I heard is that she holds some big grudge against him. そう What about you? Do you know anything? 知らないよ Does it interest you? She cast her gaze to the ground. 私 She responded, almost in a whisper. お友達だと思っててでもそのお友達のこと何にも知らなくて Tsubaki's face twisted in anguish. そういうのどうなんだろうって今日は思ってたの What on earth brought on this train of thought? I think that habit of yours is just fine, if you ask me. I mean, that odd little quirk is just a part of who she is. Tsubaki cried out. だって誘拐犯と知り合いなんだよ私の弟をさらうような人と知り合いって一体どういうことなんだろう I och för sig en ganska relevant fråga. I'm not sure. Why don't you try asking her? 聞いたけどなんだかはぐらかされていや私の聞き方が悪かったのかな Same here. I asked about her relationship with Maou once before, but she refused to reveal it. Silence fell upon us. What? Do you hate Usami all of a sudden? 気に入らないなんてそんなこと It's not like I hate her. She took a deep breath. You must be tired, Tsubaki. They paid the ransom, and her brother has yet to return. She must be extremely worked up. But the situation won't change, even if you go after Usami. それはよくわかってるよはるちゃんに悪いことしたな I held back the urge to click my tongue and asked, Aren't you going home to spend time with your siblings? 今日はないけど Oh, then
could you accompany me for a while? 寄ってく？ Let's go shopping. Come buy a CD with me. Tsubaki shook her head. お父さんが心配するから早く帰りたいの。 I can see that. ごめんね。気晴らしになればいいと思ったんでしょ？ Absolut. ありがとう。 I'm only coming over today to talk to your dad about the money. I'll leave immediately thereafter. That was the last bit of conversation we had along the way. The truth is, sir, a loan is a loan. Things will get a bit messy if you can't return it. I started talking to Tsubaki's dad about the land. There's still a week until the deadline, but the money was borrowed without any real means of paying it back in the first place. They're aware of your situation as well, so we will most likely end up having to seize your land. やっぱりここを出ていくことになるんだね。 I sympathize with your situation, but 分かっているよ。悪いのは犯人だ。僕らに非がないように、君やお金を貸してくれた人にも何の罪もない。 I'm very sorry. I lowered my head. I apologize, sir. I do feel like I may be meddling a bit too much, but... Well, you guys are in a tight spot and all, so I tried to negotiate with my father. As a result, I was able to get a real estate agency to prepare a new home for you. If it pleases you, you can move in there. His eyes went あ round. りがたい話だけど、うちは大所帯だよ。 And we have a really big house! For you. Or something. I've already mentioned that. 浅井君、君には本当に感謝しているよ。 He bowed deeply. 犯人が悪魔なら、君は天使だな。 An adult bowing to a kid like me. Still, I felt nothing. For more information, you can talk to the person in charge directly. I took out a card from the real estate agency. It's a subsidiary of Sano Corporation. The same company arranged to buy the land from the lender after it's been seized. Things are going to get pretty tough from this point forward. こんなことになるなら、さっさとこの土地を売ってしまえばよかったんだね。 Well, if you had done that, you wouldn't even have had the borrow money. There weren't any other options. The kidnapper demanded 50 million yen in a single day. Even if they sold the land, it would take at least a week to finalize everything. 長く済ませてもらったな、ここも。 He looked around nostalgically. しかし、せめてヒロアキが帰ってくるまでは住まわせてもらいたいものだね。So that means maybe a week. I'm actually a bit relieved なぜだね。 that your folks have come to terms with moving out. Tsubaki's father cocked his head to the side and thought for a moment. That came out wrong. I just meant that it would be hard on you if you decided to stay behind on land that had already been seized. To come home one day, only to find all your furniture gone, replaced by a lone eviction notice pasted to your door. To have nowhere to go under the cold night sky. I shook the painful memories from my head. Whoa, okay. Eller ja, vi har typ fått veta lite av det här tidigare, men det där kändes nästan nytt ändå. Well, it's time for me to leave. I apologize again for not being much help. もう帰るのかい。おい、椿。 He called to the depths of the house. 何お父さん。 I'm going home. Two kids chased after Tsubaki. お姉ちゃん、お腹すいた。もうご飯作るね。浅井くん、帰るの？お姉ちゃん、さっきのお話の続きしてよ。いい子にしてたらね。The kids surrounded Tsubaki. 浅井くん、なんかごめんね。大して構えなくて。It's fine. I only came here to have a talk with your dad anyway. お兄ちゃんもおままごとする？ If there's one thing to say about the Miwa kids, it's that they certainly are outgoing. I wouldn't be surprised if Hiroaki went with the kidnapper out of his own free will. By the way, where's your mom? I couldn't get it off my mind, so I stopped and asked before I left. ちょっと体調悪
悪いみたいで。 Is she sleeping? Tsubaki nodded. Give her my best wishes. I'll see you tomorrow. じゃあね。また来てね。 Shouts of bye bye, boyfriend, followed from the kids, just like chirping birds. さあさあ、ご飯にするよ。 The house echoed with laughter as I left. Oh! A bundle of long hair smothered my face as soon as I stepped out onto the porch. なんすかいきなり抱きついてきて。 I wasn't embracing you. What are you doing here? 椿の家に行くって言ってたじゃないですか。 Oh, right. I thought you were kidding. 和財さんはどうも私のことを軽んじてますね。 Her eyes were crystal clear. You call this coming to Tsubaki's house? What time do you think it is? いやだから遅くなるかもって言いましたよ。 Why are you so late anyway? Work? いえ、アルバイトはしばらく入れないようにしています。 Huh? Why? いろいろと調べたいことがありまして。 Investigate? Don't tell me you're still on that. はい。 She said it as though it was the most obvious thing in the world. Just leave it to the 警 police. 察には連絡していないそうじゃないですか。 Even so, why would you go to the trouble of doing it yourself? 気が済むまでやりたいだけです。 Well, she did talk real big about catching the kidnapper, but then ended up not accomplishing a single thing after all. So what are you trying to find this time? ひろあきくんの消息です。 And, did you manage to find anything? いいえ、 Don't say it so confidently. すいません。 This girl is hopeless. 犯人がひろあきくんを連れ去ったであろう場所は特定できました。 Oh, come on. Everybody knows it happened somewhere between the kindergarten and this おっ house. しゃる通りです。今日はずっとその道を行ったり来たりして、たまにすれ違う人にお話を伺ってました。 Cut. Oh, cut. Hey. Hey. Oj, katt, hej katt. Oj, katt. Ja, hej katt. In other words, you were looking for a witness. はい、 Did you find one? さっぱりです。白いセダンを見ませんでしたかと何度聞いたことか。 A white sedan. ええ、先日南区の住宅街に止まっていた車です。椿はそこに呼び出されました。 Did you see it happen? はい。後から聞いた話だと、魔王は椿とドライブするつもりだったとか。 That's not the point. Do you remember the license plate number? 覚えていますよ、もちろん。 Then we can check who owns the car. 陸運局ですか。 Nej, för den är stulen. Sorry. Ja, vart annat? Vart annars? No, there's a website that can give you more detailed information than the Department of Transportation. They can even sniff out light vehicles and motorcycles. しかし、魔王も当然、車から足がつく可能性を想定しているはずです。 Well, if you used a stolen car, Lord knows what information you get out of the license plate number. ええ、 Ja, det är nog väldigt så här. 調べて。 Även om de får ut någonting så känns det inte som att de kan använda det. Och om de förlitar sig på det så kanske de bara liksom går ner i något rabbit hole som inte redan har varit liksom. Men det är ju någonting i alla fall kanske. She hung her head and closed her eyes. Usami always looks a little gloomy. So it's hard to say whether or not she's depressed. Say, did you ever figure out how the kidnapper took the ransom? What? Cat got your tongue? Usami frowned. もし分かったとして、何になるのかなと思いまして。 Come again? すいません、逆ギレみたいで。 I have no idea what you're talking about. Hey cat. Hey. Hey kompis. Oj, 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 oj. Nu får du ta det lugnt här.
Hej kompis. Hej kompis. Oj. Nu får du ta det lugnt innan du har sönder hela min mikrofon här. I have no idea what you're talking about. ですからもう身代金は奪われたんです。私は探偵さんではないんです。犯行の手口を暴くことに。Well, aren't you at least curious? 今は椿の弟さんを探すのに全力を尽くしたいんです。Isama can be pretty stubborn when she wants to be. I guess this means she still doesn't know how the kidnapper did it. Okay. I guess this means she still doesn't know how the kidnapper did it. I thought she was smart, but in the end, she's just a strange girl. アザイさん、よかったら協力してもらえませんかね。 What are you talking about? もちろん、ひろあきくんを探すことをです。 For a moment, I didn't know how to reply. Sure. It's for Tsubaki, so I guess I could spare some time. If Hiroaki doesn't come back, Tsubaki's family will most definitely call the police. An investigation would prompt Sano Corporation to put unimaginable pressure on the Asahi Corporation. We need to find Hiroaki, even if it means making use of company resources. I don't know if I'll be of any use, so don't expect anything. いえいえ、アザイさんはかのアザイ工業の御曹司じゃないですか。 She brought up the subject smoothly. She caught me so off guard I almost didn't catch it. What did you say? And Usami ignored my question. お父さんはアザイゴンゾーさんという名前ですよね。 Should I answer or not? My silence was my answer. How did you know? Usami suddenly started acting flustered. 私はHon アザイ försökte さんの nu, こと eller? が好きなので、アザイさんのことは何でも知りたいんです。 Ja, säkert. That's disgusting. Alright? Stop giving me goosebumps. ざわざわつかいただきました。 It was so gross that I couldn't help but frown. 学園の先生にちょっと聞いただけですが、そんなに気持ち悪かったですかね。 You got a lot of nerve to go on acting like that in front of someone who just did a background check on. You just did a background 別 check に on. 探りを入れようなどとは思っていなかったんですが、そんなに触れてはいけないステータスだったんですか？ Now that she mentions it, that information really wasn't enough to get all worked up about. What I really didn't want people to know was my position in the Asahi Corporation. Don't tell anyone. 勇気もありませんが、なぜです？ Because I hate standing out. I always have. The most suitable place for me is hidden in the dark, silently observing. なんかすいません。 Usami stared at me. そして協力していただけるようでありがとうございます。 But you're such a weirdo. はい。 You're under the impression that Hiroaki is no longer of this world, aren't you? その可能性が高いとは思っています。 If so, why even bother looking for him? 可能性が高いというだけで絶対ではありませんから。人の命がかかっています。Sorry. Gamble, huh? I was a little impressed. And here I thought you were a person who functioned solely on logic. そうっすか？ Well, whatever. Anyway, I'm going home. あ、じゃあ携帯電話の番号を交換しませんか？ Hon har ju ingen telefon. Exchange. You have a cell phone now? はい。さすがに契約しました。1円携帯ですわ。 One gen cell, though. What? Finally noticed the inconvenience, I put her number into my phone as I told her mine. これあれですよね。恋人登録みたいなことをするとお互いの通話料が安くなるサービスあり Alltså ま det し är たよね。 någonting hon försöker få ut här. Det är någonting. Hon försöker med någonting här. Jag vet inte riktigt vad, men...
Det är någonting som inte står rätt till. Hon försöker väl få ut information från oss på något sätt, misstänker jag. Please, God, not again, you disgusting woman. Well, yeah, that's true. ぜひお願いしたいんですけど。 Huh? いや、変な勘違いなさらないでください。自分男性の友人がいませんで、それでもお金は乏しいわけでして、これはつまり浅井さんに一肌脱いでもらうしかないわけです。 Om vi faktiskt gör det så kommer det komma och bita oss senare. I get it already. Jeez, you're gross. You're a girl, you're gross. だからってたくさん電話したりしませんから。 Please don't call me for anything stupid. I beg of you. See ya. はい。自分はこれから椿と椿のお父さんにいくつか聞きたいことがありますので。 I left the Miva household. What? Usami? Okej, det är någon telefon som ringer. Vi tar och avslutar här. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat, så får ni ha det bra tills vi hörs nästa gång. Och fram tills dess så får ni ta hand om er. Och ha det bra. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs. Hej då.